Jag heter Kristoffer Krämer och jag tänkte prata kort om naturresurser. Naturresurser är någonting som dyker upp i SO-ämnena med jämna mellanrum. Och i de allra flesta fall så handlar det om någonting som vi människor konkurrerar om. Vi har behov av naturresurser och därför bråkar olika länder eller har konkurrens om de naturresurser som finns. När vi pratar om naturresurser, då menar vi någonting som finns i naturen som vi människor har nytta av. Någonting som vi kan använda som en resurs. Det kan vara mineraler och metaller som finns i marken. Eller det kan vara växtlighet, frukt, grönsaker och annat som vi kan odla uppe på ytan. Vi skiljer på två olika sorters naturresurser. Vi pratar om ändliga och finita resurserna, sådana som kan ta slut. Tappar vi upp tillräckligt mycket olja ur jorden så kommer det efter ett tag inte att finnas någon olja kvar. Och förnybara resurser. Resurser som, om vi bara inte tar allting på en gång, så återhämtar sig beståndet långsamt. Till exempel fisk. Om vi inte fiskar upp all fisk ur havet så kommer fiskarna efter ett tag att föröka sig. Och så kommer det finnas gott om fisk för oss alla i framtiden igen. När vi pratar om naturresurser så kan vi prata om vissa saker och ting som är otroligt konkreta, väldigt lätta att ta på. Olja är väldigt lätt att ta på. Metaller och mineraler som vi plockar upp ur marken. Järn, silver, guld, diamanter, allt sånt. Det är väldigt konkreta naturresurser. Timmer, det vill säga träd som vi hugger ner och använder material, det är också väldigt konkret. Men en del naturresurser är lite mer abstrakta, lite mindre lätta att ta på. Till exempel så är luft en viktig naturresurs. Och då är det lätt att tänka, men luft finns ju överallt, den går ju inte att ta slut eller den går ju inte att ta så. Nej, fast ren luft finns inte överallt. Vatten är en naturresurs. Som är lite mer abstrakt. Den går visserligen att ta på, men det är lätt att tänka, men vadå, vatten finns ju överallt och det regnar ju med jämna mellanrum så. Ja, fast rent vatten, drickbart vatten, är inte en resurs som finns överallt. Och därför kan det bli konkurrens om den. I takt med att världens befolkning växer och i takt med att världens befolkning blir allt rikare så förbrukar vi mer och mer naturresurser. En stadslevande människa i västerlandet, i Sverige eller Europa, förbrukar mycket, mycket mer naturresurser än en fattig bonde på landsbygden i Indien. Det är en positiv sak att fler och fler människor lever i välstånd på världen. Fler och fler människor har råd med att bo bättre, att ha mer saker, mobiltelefoner och så vidare, att kunna äta bättre. Men det förbrukar också mer av världens resurser. Och här måste vi i världen hitta någon form av balans mellan hur vi förbrukar naturresurser och hur vi förbrukar åter förnybara naturresurser. Vi börjar närma oss en punkt, eller kanske enligt vissa kritiker har vi sedan länge passerat den punkten då vi människor förbrukar fler naturresurser än vad faktiskt planeten håller för. Kring vissa naturresurser så pratar man om att vi har nått någon form av topp. Man säger peak oil till exempel. Vi förbrukar redan mer olja varje år än vad planeten faktiskt kan tåla. Eller vad som finns att ta upp. Samma sak gäller för vissa viktiga mineraler och metaller. Bauxit, fosfor och så vidare. Ett uttryck som man använder nu för tiden är World Overshoot Day. Det vill säga den dag på året då vi har förbrukat så mycket av naturens resurser och förnybara resurser så att det ska räcka för hela året. Och en oroväckande tendens är att World Overshoot Day kommer tidigare och tidigare på året. I detta år när jag har spelat in den här filmen så kom World Overshoot Day i augusti. Det vill säga långt innan 2/3 av året var passerat så hade vi i mänskligheten redan förbrukat vad naturresurser och förnybara naturresurser planeten kunde tåla. Och i längden är detta givetvis ohållbart. Det allra enklaste exemplet när man pratar om sådana här saker är ju fisk. Tar vi upp för mycket fisk ur havet så finns det inte fisk nog kvar
att föröka sig så att det blir ny, mer fisk. Och om vi gör det konsekvent, år ut och år in, så kommer vi efter ett tag att hamna i en situation där vi faktiskt inte har någon fisk kvar. Så vi har tillgång till en enkel resurs som om vi bara hanterar den med viss balans kommer att finnas där och räcka för alltid. Men om vi tar allt för mycket av den resursen så kan den försvinna för alltid. Så att här gäller det att hitta en balans. Så att säga. Nu kommer vi in på det här med intressekonflikter. Om det finns en begränsad, finit mängd naturresurser och det finns flera olika nationer och grupper och folk i världen som vill ha de naturresurserna, då kan vi få en konflikt kring naturresurser. Vem ska få och vem ska inte få? Och hur mycket är det värt för oss att få den där resursen, så att säga? Ett väldigt enkelt sätt att hantera detta är ju givetvis tillgång och efterfrågan. Om det är många som vill ha en naturresurs och det inte finns tillräckligt mycket av den, ja, då går priset helt enkelt upp. Och så slutar det givetvis med att de som är rika får och de som är fattiga får inte, så att säga. Ett annat olyckligare sätt att lösa detta på är givetvis att man använder maktmedel, militära medel. Man tar de naturresurser man behöver. Man ser till att med våld eller med, liksom med kraft, hot och så, se till att få kontroll över de naturresurser i världen som man vill ha. Hur påverkar detta då saker och ting i klimatförändringarnas tidevarv? Ja, klimatförändringarna riskerar ju att ytterligare accelerera kampen och konflikterna om resurser. Om framtida klimatförändringar gör stora delar eller delar av världen obeboeliga eller mycket svårare att bo i, då kommer vi att liksom få flyktingströmmar som kommer att behöva bosätta sig någon annanstans. Och levnadsyta är ju en sorts naturresurs, att ha en plats att leva på, där det finns plats för människor. Det är ju en naturresurs som kommer att bli ansträngd, så att säga. Klimatförändringarna kan också göra att tillgången till rent vatten som vi kan dricka blir mer och mer begränsad. Och då blir det givetvis en naturresurs som vi kommer att kunna liksom konkurrera om på ett bra eller dåligt sätt. När man tänker klimatförändringar så tänker man oftast att här har vi en händelsekedja som kan accelerera, det vill säga snabba på problemet med begränsade resurser och öka på problemet med konflikt om resurser. Och här har vi människor en stor utmaning som vi gemensamt måste lösa tillsammans. För vi har bara en jord och så den ska räcka inte bara till oss utan också till våra barn och barnbarn och barnbarnsbarn och så vidare. Tack för att ni har lyssnat.